Tjena allihopa! Idag har vi tänkt köra sån här en dag med Vönström, så det är typ som en vlogg. Så vi ska hitta på lite roliga saker. Typ tjejenhjuling och gå till en av våra kompisar och vara med han lite. Det skulle bli jätteroligt. För ingen med på vår dag helt enkelt. Så, ja vi kör! Ja! Är det långt kvar nu Anton? Åh jävlar, en bil! Ja, det var nära. Nu har vi nog kört i 5 minuter. Counted all your aces, you ain't winning. Your phone book full of numbers, standing names. All them bad decisions keep you jaded. You could have found the one, but you won't change. So aren't you glad to meet me? I think you should, I'll be glad to meet me. If I were you, aren't you glad to meet me? I think you should. I make a real good soul out of you, time is ticking slow. Yes, you're overdue, aren't you glad to meet me? I think you should. I mean, I really think you should, yeah. Vad ska du göra nu? Ja, nu ska jag bada. Och den här gången ska jag köra en bakåtvolt. Jag kan sätta snabbspolning. Oh. Nej, du kan inte ställa dig på den. Nej, du kommer ramla i. Okej. Gud, vänta. Och nu ska jag göra bakvolten. 3, 2, 1. Psych. Historia med Bäckman! Käften, en unge. Här ser vi då en forntidsvägg. Här har vi då målningar från forntiden och stenåldern och sånt skit. Här står det bacon och det var en asagud, inte maten. Så det kommer från den här asaguden, han var så här lång och brun typ. Så det är en vägg. Jackson! Hej Jackson! Nej. Hej Jackson! Han är inte ens intresserad. Hej Jackson! Ja, kan ni ladda medelsnökning? Hon är inte farlig. Inte? Nej. Nej. Kissar. Är det kissar? Det är kissar! För ni som inte vet det så är vi hemma hos Bäckman nu. Eller William då. Nu går vi ner för en trappa. Nej. Nu ska jag ladda här. Så vi går till Selma. Är du rädd för mig? Han kissade till och med ner sig när jag kom. Det här är då Selma. Telma. Min bay. Ett armdag, jag slutar det. Oj! Fick du ögonblick? Jaha. Okej, sluta på mig. Oj! Aj! Shit. Det ser jättekonstigt ut. Hej då. Det har varit en väldigt rolig och en händelserik dag med er och både din hundägare också. Hej då Tilma. Hej då. Så, nu ska vi åka hem från William. Det var väldigt kul. Ja, väldigt rolig dag faktiskt. Ja, så nu kör vi en timelap. Oh.
Ja, nu är vi här på ett dagis så ska Erik göra lite volter. Ni kanske känner igen den här trappan. Det var där jag körde ner. Oh, shit. Ja, där åkte jag ner och så failade jag. Vi kan se den där nu. En liten del av videon. Om ni vill se hela så kan ni hela failvideon kan ni klicka på länken i beskrivningen. Den ligger där. Now let me drop some more of them keys. It's 199 Trace, so let me just play. It's Snoop Dogg, I'm on the mic, I'm back with Dr. Dre. But this time I'm gonna hit your ass with a touch to leave motherfuckers in the days fucked up. So sit back, relax, new jacks get smacked. It's Snoop Doggy Dogg, I'm at the top of the stack. I don't blank for a second, and I'm still checking. The dopest motherfucker that you're hearing on the record is me, you see. S-N-O-O-P, D-O-double-G-Y, the D-O-double-G. I'm fly as a falcon soaring through the sky, and I'm high till I reside. So check it, I get busy. Shit. Nej, hela... byxorna är full med sand. Seriöst, antar vi drämmer, jag orkar inte mer. Det var så jävla onödigt. Tack så sjukt mycket för att ni kollade på den här videon. Lämna gärna en like ifall ni gillar den och en dislike ifall ni inte gillar den. Men bara om ni gör något av det. Kommentera här nere vad ni tyckte och vad ni vill se andra videor. För vi har så här idétorka nu. Så vi kommer nästan inte på någonting. Så ni får skriva vad ni vill se, om ni vill challenges eller mer vloggar eller vad ni vill. Så skulle vi kunna nå 40 likes, hade det varit riktigt nice. Ja. Så hörs vi i nästa video. Ja, det gör vi. Hejdå. Hejdå.